Hallå på er sexuella pretorier. Det är tre svenskar som kör själv i tillfället just nu. Springer med tre svenskar här tror jag. Jag pratade med en av dem, han med P19, den där. P90, eller fan det heter, P19. Snackade med han förut, han är lite svensk verkar vara. Jag tror inte om de litar på mig riktigt de här, men de är ju svenska verkar vara i alla fall. För de här tre kutte in i, vi kunde inte kutte in i varandra helt random utan att säga någonting. Så att de snackar nu Skype de här jävlarna tror jag. Se vad fan det ska hända. Pappa på en jävla båt här gjorde vi. Som de hade bak tydligen gömt. Som inte lät missa. Jag åker med dem här i alla fall. Jag var sjukt. Det är rätt ivrigt där. Jag sitter längst fram tydligen. Jävla bär det här så svär. Jag var i factory förut. Det var ett jävla liv där borta. Det var bra vapen som fan där borta hade de och grejer. Jag dog. Ja, jag hör fan inte vad han säger. Vi hoppar av tydligen här vid Elektro tror jag det heter istället eller någonting. Vi ska raida det istället och kolla om det finns något gear så om inte de skjuter ihjäl mig här. Det får vi se om de gör, de pratar om det tror jag. I deras jävla samtal. Någon springer där borta, en zombie. Han kommer ut, de kommer ju zombies ja. Har inte... Snälla, skjut mig inte. Det ser ut som att du vill göra det. Fan. De vill skjuta mig, jag är typ säker. Hello? Hallå då? Ja men hur, vilken kan... Hej? Vi hörs dock när vi pratar nu här, kommer på. Så det var ju dumt att jag sa någonting, förlåt. Vad tar du? Det var dumt att jag sa någonting för att vi lockar på zombies när vi pratar, kära, kommer på. Vi är uppe över staden nu, de healar mig. Jag blödde tydligen, så jag inte visste om det. Så fick bandage, jag tror jag lite på de här jävlarna. De låter snälla som fan också, så att... Jag tänker ju inte ha hjälp, det vet jag ju. Det är från första början. Jag har inget, vad ska jag göra det för? Det är bara dumt liksom. Hoppas de tänker likadant bara. För de kan ha hjälp om de vill liksom. Så jag vet ju att det är svårt att lite folk i det jävla spelet. Vi får se vad fan som händer, för de siktar på mig förut med pistolen i bakhuvudet på mig såg det ut som. Så det känns som att de har planer på att skjuta mig, men... Det här är ett farligt ställe med, det är typ 50 pers inne på servern med, så att det är rätt galet här. Vi får se vad fan de gör med mig. Det är som en... Fånge kan man säga, inte riktigt då, men... Lol. Jag kollar med kikaren över staden om det händer något där nere. Vilket vi hörde skottlossning, det var bort i skogen där borta. Hörde vi skottlossning in i huset. Någon med en... Vad fan hade han? En sån där... Som man håller i Red Dead typ. En sån där ful jävla bussa, det låter knappt. Fan heter de? Inte Lee, utan en annan jävla bussa. Skitsamma. Det är någon där nere med vapen i alla fall. Nu har de på att sepa på mig här. Hör du gå ner och lota i brand eller i kraftverken så tänker vi här uppifrån. Det är någon som springer ner där. Är det inte det? Jo, det är en annan nyspånad. Ja, fan frågan är om de tar skiten nu från mig. Ja, det är fler där nere ja. Ja, det är möjligt faktiskt. Fast vi kan tänka vi har en sniper här i alla fall. Ja. Ja, ni kan ju täcka så gott ni kan då, så får vi se hur fan det går. Ja, vi får se. Jag provar. Gjört. Ta det lugnt bara. Så vi ser. De låter ju snälla och bra här, så att...
En sniper, det blir fan svårt. Han ska veta att inte, han kommer skjuta mig, kommer han göra. Han kommer skjuta fel. Det är inga jävla Navy Seals där direkt. Ja, det... Jag vet inte om det är så en jävla bra idé det talat av det jag hörde nere nu. Sprang det nere. Ja, går det här tror jag, utan att bryta benen tror jag. Gjorde det, sjukt nog. Jag kommer dö här nere, det är... Fan givet. Inte en jävla chans att jag kommer klara mig. En yxa skulle jag vilja ha eller någonting. Så jag kan försvara mig, men jag har inte ett jävla piss. Ja, det är en bandit här nere, såg jag nu. Upp med jävla crowbar i tid, det är fitt spel. Men det blöar jag också, jag har ingen... Det är bara kuta in och hoppas på det bästa. Ja, jag tvärdör ju nu, den saken är klar. Jag har ingen chans, det... Hallå på er, era sexuella predatorer. Jag är... Jag har precis börjat spela i princip, inte... Eller ja. Jag har inte spelat så länge i alla fall. Och jag har Gillisut redan och ett hagelgevär, vilket är jävligt tur faktiskt. Det här hagelgeväret är rätt bra med. Det är ett militärt hagelgevär. M10-14 heter det. Jag vet inte vad det är säkert. Det var med en massa andra spel med, bland annat Left 4 Dead. Jag ber mig härifrån bara baloten nedanför mig. Som ni ser där nere. Okej, vad fan säger jag? Skottlossning här uppe i den där, hörde jag. Där uppe. Jag drog dit för det stod high value på kartan där med militärgrejer. Jag vet inte om de har ändrat det kanske nu. Dock är det day C-card, inte day zero. Så jag har ingen aning, vi får se. Hör du dock skottlossning som sagt? Jag tagar det där, det var en kopist jag hörde. Jag kan bara fuck det om jag går upp där, men... Det är det Daisy går ut på. Vi kör. Så jag hör något mer. Skottlossning. Kan vara det mycket närmare än jag trodde med. Ja, ni hör. Det behöver jag höra hela tiden nu så att jag vet att vart de är. Det kan locka till fler spelare också, det här skottlossning, så att det kan vara folk runt som är. Det suger ju kuk det. Det som är jobbigt är att alla liksom skjuter den hela tiden. Det är aldrig någon som är friendly liksom. Det är skitjobbigt det, för att man, nu vågar man själv inte vara friendly längre bara för det. Så att jag skjuter ju alla jag ser nu, i princip. Om de inte säger... Om det inte är svenskar då, och de säger att de är friendly, då kan jag lita på dem oftast. Jag var med om dock svenskar som säger att de är friendly, men inte är det. Vilket är jävligt irriterande också.
I don't think I'm crazy, motherfucker. Är det någon där eller? Det är ju träd där, ja. Det här hagelgeväret är rätt bra med. Jag har 8 skott bara dock. Ja, 8 skott bara. Det är fan illa det. Dock har jag ghillie suit så att... Det syns ju mindre i alla fall. Men... Det betyder inte att jag är osynlig. Nu jävlar är det nära skottlossning här. Jag är lite... Det ligger en död där uppe, ser ni det? Shit just got real. Okej, nu ska vi se. Fan, kan jag öppna någon spärg här eller? Han borde vara död där, han borde vara död. Det var en snubbe det där, alltså jag tänkte, vad fan kan jag se väskan där för? Gear omedelbart, SKS, ja den tar vi. Bloodbag tar vi. Vad är det på väska? Vanlig jävla patrol pack, kuk också. Nu har det blivit lite sånt där panik, fan kan ha en kompis nära också. Study body. Så, nu drar vi. Helvete vad ivrigt det var. Det var han där alltså. Han låg där och kampa. Tur att jag hade hagelgeväret. Nobbigt av mig med att jag kollade in i hans rygg. Jag har inte helt undrat på om det var någon där uppe eller inte. Men det kan vara fler där uppe också så jag kan fortfarande vara fucked. Så jag ser fan det här är för snubbe bara. Och jävlar han hade lite finare bössa. Tror vi. Hans ryggsäck tar vi omedelbart. Jävlar han hade revolver och grejer. Ja. Nu ska vi se. Hans revolver tar vi också. Hans den där, hans hunting knife. Hans kompass, hans binoculars tar vi också. Han kan vara på väg hit till liket en gubbe med så jag får skynda mig här nu med. Hade han någonting mer i ryggen som jag tyckte var... Nej, det hade han inte, okej. Det är så där. Packar vi SKS:en där också. Och så behöver vi fitta. Vad ska de här till egentligen? De är sådär med. De går ta ur. Jag tror inte jag behöver. Jag tar här den fin grejen där istället. Så tar vi ett av de här. Jag tar jag behöver. Så. Nu sticker vi. Ja, de får rygga förresten. Den tog jag ju. Nu sticker jag härifrån.
helvete vad ivrigt det har varit. Kan vara snipers här kring också givetvis, man. Nice, jag har aldrig gått bra i det här spelet, för en gång skulle gick det lite bra. Jävlar, tur att det var att jag smög fram till just den där granen. Jag tyckte det låg någon där i granen. Jag tyckte det var någonting skumt där. Med de där granerna. Jag tror det bara var inbildning, men som tur var så vart inbildningen... hjälpte mig. Så jag hade sjukt jävla tur, där hade jag. Ja, vad fan. Jag kan ju inte in i skogen gömma oss lite.